Ni allesammans, god middag. Varmt välkomna hit till Lunds stadsbibliotek och Crafoords vetenskapsluncher. Jag heter Jimmy Kristensson, jag är vice dekan på medicinska fakulteten där jag jobbar med frågor som rör medarbetarskap och etik. Crafoords vetenskapsluncher är ett samarbete mellan Crafoordska stiftelsen, Lunds universitet och Lunds stadsbibliotek. Och alla de som håller föredrag här har fått forskningsanslag från stiftelsen. Crafoordska stiftelsen grundades 1980 av Holger Crafoord med syfte att främja forskning och utbildning, men också att främja vård, fostran och utbildning av barn och ungdomar. Sedan stiftelsen startade har de delat ut nästan 2 miljarder svenska kronor. Idag ska vi få lyssna på Johan Flygare. Han är stamcellsforskare, finns på medicinska fakulteten, institutionen för laboratoriemedicin, avdelningen för molekylär medicin och genterapi. Är det rätt? Ja, tack. Bra, tack. Han ska prata på det här temat. Går det att förvandla hud till blod, eller så lyckas vi lura hudceller att de är blodceller? När Johan är klar så har ni möjlighet att ställa frågor. Vill man det så räcker man upp handen, så kommer vi runt med mikrofon och så pratar man i den, så hör både Johan och vi alla och filmen som också spelas in. Så, då återstår det att kolla så att mobiltelefonen är på ljudlöst. Sen lutar vi oss tillbaka och varsågod, Johan Flygare. Tack så mycket. Jag tänkte börja med en fråga till er. Vilken cell har vi mest av i kroppen? Någon som vet det? Hudcell? Ja, det finns gott om dem, men... röda blodkroppar, sa någon. Och det var faktiskt helt rätt. Så här är bara en bild som visar att om det finns någon som har räknat ut att cirka 84% av alla våra celler, det är de röda blodkropparna. Det finns väldigt många och de är ganska små. Så att det är ju intressant att tänka sig att det finns väldigt många celler som vi har i kroppen. Hjärncellerna, de är ju väldigt viktiga, men det är inte så himla många till exempel. Och när man har en cell som det ska produceras väldigt mycket av varje dag, så om vi tittar på de röda blodkropparna, så då behöver man alltså en tvåa och sen är det 11 nollor efter, så många celler behöver du göra varje dag. Då behöver den processen vara väldigt välkontrollerad, för går det bara lite fel där, då antingen så har man för lite eller för mycket av de här cellerna och då blir man väldigt sjuk. Och de röda blodkropparna, de bildas i oss vuxna människor i benmärgen av stamceller som finns där. Det finns tusentals såna här, några tusen såna stamceller som hela tiden förser oss med alla cellerna som finns i blodet, där bland de röda blodkropparna. Och behovet kan ju variera. Det kan ju vara så att man råkar ut för en olycka, till exempel blöder, då behöver kroppen börja producera mer. Det finns ju också de som missbrukar detta genom att kanske dopa sig när de ska tävla och så. Det är samma system som man kan använda där, att aktivera produktionen. Men om man då har brist på röda blodkroppar, då är det något som vi kallar anemi. Det känner ni säkert till, och det kommer från grekiskan att inte ha blod. Det mäter man helt enkelt genom att det finns tester som man mäter hur mycket av ett ämne som heter hemoglobin, som är det viktiga ämnet i de röda blodkropparna som hjälper till att transportera syre till vävnaderna från lungan och sen koldioxid tillbaks till lungan. Och globalt sett så är anemi ett väldigt stort problem, så cirka en fjärdedel av alla människor har för lite röda blodkroppar. Och då beror det framförallt på grund av det är fattigdomsrelaterade saker som näringsbrist och även tropiska sjukdomar. Och här i Sverige så är anemi mycket mindre vanligt, men det beror här ofta på järnbrist eller att man har en inflammation i kroppen, och det kan också bero på vitaminbrist, B12 och folsyra. Sen finns det några mer ovanliga situationer där man har fel på stamcellerna i benmärgen som inte kan göra tillräckligt med röda blodkroppar. Och idag så kan man behandla anemin, antingen försöker man korrigera om det är en vitaminbrist, det är det viktigaste, men funkar inte det så kan man då ge ett hormon som kallas erytropoietin eller EPO, som produceras i njurarna och sen aktiverar, kan man säga, stamcellerna i benmärgen att göra nya röda blodkroppar. Och det är detta då som ofta har använts i
i dopingsyfte. Ett annat sätt det är ju att man ger en blodtransfusion. Och då har man en donator som har donerat cirka en halv liter blod. Och sen så kan man dela upp det i olika fraktioner. Och en fraktion är ju då de röda blodkropparna som man sen kan ge till en matchad patient som behöver blodet. Och de som då behöver detta, det kan ju vara någon som behöver genomgå en operation där det kommer att blöda mycket. Då samlar man blod så att de kan få tillbaka det blodet de har förlorat. Sen finns det patienter som har ärftliga sjukdomar som behöver blod kanske varannan, var tredje vecka hela livet. Och de är en utmaning att förse med blod för att de på sikt utvecklar ofta någon sorts allergisk reaktion mot blod. Så de måste ha väldigt matchat blod för att de ska kunna få det utan problem resten av sitt liv. Och idag så jag hoppas att några av er är blodgivare. Det är cirka nästan en halv miljon blodtappningar per år i Sverige. Och om man tittar då på de här, det är viktigt att det är många som ger blod eftersom att en donator kan bara ge till ett visst matchat viss matchad patient som behöver röda blodkroppar. Och det beror på att röda blodkropparna de är som en påse med hemoglobin, men på ytan så ser röda blodkropparna lite olika ut i alla oss här. Det finns upp till 300 olika så kallade blodgrupper som det är proteiner som sitter på ytan som är lite olika. Och är de lite olika så kommer kroppen att reagera på det om du ger det till en annan människa. Men det finns de här de vanliga som ni säkert känner till, AB0-systemet och RH. Det är de mest, vad ska man säga, reaktiva blodgrupperna. Och det, om man bara använder dem så funkar det ganska bra att ge blod till en patient. Men i de här patienterna som får blod hela tiden, kanske varannan vecka, då är det väldigt viktigt att man matchar även de andra, så många som möjligt av de andra blodgrupperna. Och detta är inte alltid så lätt att göra i praktiken. Och då är en tanke som många har det att skulle man kunna göra konstgjort blod istället? Skulle man kunna säga att jag skulle behöva blod? Skulle man kunna ta ut celler från mig, göra en liten fabrik som hela tiden förser mig med blod? Då skulle det alltid vara 100% matchad blodgrupp. Ja. Och frågan är då, hur skulle man göra detta? Och då kommer vi in till lite det här, hur kan man lura en hudcell att göra blod? Och det beror på att för att vi ska kunna producera stora mängder röda blodkroppar, då behöver vi förstå hur en cell vet att den ska bli en röd blodkropp och inte till exempel en hjärncell eller vilken cell som helst. Och den informationen finns ju i arvsmassan. Och arvsmassan det är, som ni säkert känner till, långa strängar DNA som finns i cellkärnan. Men det är som en stor bok. Och det svåra, det som vi behöver förstå är hur vet en cell vilket kapitel i boken den ska läsa av just i den cellen. Och om man tittar på hur det ser ut i, man kan se det som en backe här, att en cell kommer ofta från, eller det kommer alltid från en mer omogen cell, så en stamcell. Och stamcellen har ett val då att rulla neråt och bli en mer mogen cell. Till exempel i ett fallet en hudcell eller blodcell. Och de här valen, det handlar egentligen om att öppna olika kapitel i arvsmassan. Och det är de bokmärkena som behövs då för att öppna de här kapitlerna som är väldigt intressanta för oss att lära oss någonting om. Och som jag sa innan den här boken då, det är ju olika, det är bara långa strängar av fyra små molekyler som vi kallar ATCG bara för att det är lättare att prata om det eller skriva om det kan man säga. Och om man tänker sig att den första stamcellen som alla ni kommer ifrån, det är den här cellen som när en spermie befruktar en äggcell. Och efter det så har man kan säga den här rullat ner de här olika dalarna och bildat er i perfekta proportioner så ni kan sitta här idag och lyssna. Och då har det öppnat en väldigt många kapitel för koden är detsamma i alla celler ni har. Och kapitlen har öppnats precis på rätt ställe. Så det är en väldigt noggrant reglerad process. Så en intressant upptäckt som var för en drygt 10 år sedan är att man frågade sig
kan man återöppna kapitlet i stamcellen? Kan man ta en mogen cell som en till exempel hudcell och öppna stamcellskapitlet där i den cellen? För då kunde man göra nya individer av de cellerna. Och det lyckades man göra. Man hittade, kan man säga, de bokmärken som krävdes för att öppna just stamcellskapitlet. Och det belönades då med Nobelpris för att det har verkligen visat sig vara en banbrytande upptäckt, för att väldigt många forskare i världen använder denna metoden idag för att skapa stamceller från individer, friska och sjuka, för olika forskningsändamål, och med förhoppningen att det kan gå in i kliniken för olika typer av cellterapier. Och vi frågade oss då, eftersom det är möjligt att man kan ta en cell ända tillbaka till stamcell, så borde det vara möjligt att bara byta dalgång här. Om vi är väldigt intresserade av att förstå hur vi öppnar det här blodcellskapitlet. Och de bokmärkena som behövs för att öppna det kapitlet, om vi så att säga stoppar in de här i en hudcell, då kommer de antagligen hoppa över och byta kapitel och direkt hoppa till en blodcell. Och om vi lyckas med det, så skulle vi dels kunna just göra sådana här, använda tekniken för att göra nytt blod, men också skulle det vara ett stort framsteg för att vi förstår egentligen mer om hur cellen reglerar sig och egentligen hur den bestämmer sin egen identitet. Och vi har faktiskt lyckats nu i vår forskargrupp förstå, hitta två sådana här bokmärkeskombinationer, kan man säga. Dels för att producera röda blodkroppar, men även för blodplättar som är en annan viktig del i blodet. Och så tänkte jag visa en liten film här. En av våra största upptäckter vi gjort i labbet är att vi har lyckats identifiera koden som styr utvecklingen av röda blodkroppar. För att identifiera den här koden använder vi något som heter direkt reprogrammering. Så att vi programmerade om hudceller direkt till röda blodkroppar. Och hudceller innehåller instruktionsmanualen för att tillverka alla kroppens celler. Så alla celler i våra kroppar innehåller samma instruktionsmanual som beskriver hur alla olika celler kan bildas. Men det är bara vissa kapitel som öppnar i en specifik cell. Så att hudcellen har ju även instruktionerna för hur en röd blodkropp ska bildas. Och vi försökte få hudcellen att öppna, stänga kapitlet för hudcell och öppna kapitlet för att göra röda blodkroppar. Och vi lyckades att lura hudcellerna att öppna kapitlet för röda blodkroppar. Och det är en upptäckt som jag tycker är ganska spännande vi har gjort hittills. Så utmaningen just nu, det är att se om de röda blodkroppar som vi nu kan tillverka från mössens hudceller kan stoppas tillbaks i mössen och mildra blodbrist i möss. So the main question we want to answer now is if the cells, the red blood cells we generate, can function inside the body. So we will inject them into the bloodstream of mice and see if they can circulate and transport oxygen just like normal red blood cells. Yeah, I think it can benefit patients someday because of the patient specificity that we can achieve with that technology, but it's still something very in the initial phase. Den typen av patienter som skulle kunna ha nytta av de här personliga röda blodkropparna, det är framförallt personer som har en ovanlig blodgrupp och som drabbas av blodbrist eller anemi. Och de patienterna är väldigt svårt att hitta en bra blodgivare till, eftersom de har så speciella blodgrupper. Så där skulle det vara väldigt användbart om man kunde producera en stor mängd röda blodkroppar som var deras egna, så att säga, i en fabrik, och sen ge tillbaks deras egna blodkroppar till just den patienten. Ja, och nu har jag ju sagt bokmärken, och det är såklart en extremt förenklad bild av vad det egentligen är. Så att här vill jag bara förklara lite vad är det vi menar. Det är just att så den här DNA-sekvensen är ju en lång då, kan man säga, rad av de här bokstäverna, och den är förpackad runt stora proteiner så att de ska få plats i cellen.
Men för att ett kapitel då ska öppnas kan man säga, det är egentligen att en gen som finns kodad här på den här sekvensen av DNA, att den ska avläsas till protein i cellen. Då måste det här väldigt tätt packade DNA öppna upp sig lite grann så att maskiner, cellens maskiner för att avläsa generna, att få tillgång till de områdena och börja producera de här viktiga proteinerna. Och då är det vissa proteiner i cellerna som är just de här, kan man säga, bokmärkena, de som kan specifikt öppna upp vissa kapitel, och de kallas transkriptionsfaktorer. Och det finns ett antal då transkriptionsfaktorer som vi innan vi började det här projektet vi tänkte så här, men de här finns ju väldigt mycket av just i röda blodkroppar och de cellerna i benmärgen som gör röda blodkroppar, så kanske det är någon av de här transkriptionsfaktorerna som är just bokmärket för de här cellerna. Så de här experimenten började med egentligen att vi tog hudceller från möss, och sen började vi odla dem i såna här små plastburkar. Och sen testade vi massvis av olika kandidatfaktorer och massvis av olika kombinationer. Och så hoppades vi att de här hudcellerna då som vi odlade, när de fick en kombination av sådana här transkriptionsfaktorer, att cellerna skulle öppna upp rätt kapitel och att helt plötsligt skulle vi då se röda blodkroppar istället i vår cellodling. Det kanske låter lite önskedröm, men det var så här, vi testade faktiskt 63 olika faktorer och väldigt många kombinationer av de här 63 faktorerna. Och till slut en dag så min doktorand Sandra sa, men kom och kolla, de här cellerna är helt röda. Så det var ganska kul. Och då hade de faktiskt, för första gången så hade hon lyckats programmera om hudcellerna till röda blodkroppar. Men det tog över ett år innan hon kom dit, så att under lång tid så var det lite nervöst om det här var ett projekt som vi skulle lägga ner. Men så här ungefär ser det ut, att vi börjar odla hudcellerna och de ser ut som stora platta saker som man kanske kan tänka sig. Men redan efter 5 dagar när man har börjat programmera om dem så blir de istället runda och växer små grupper, och sen kan man se om man tittar på dem i ett provrör så helt plötsligt de börjar ändra färg. Här är de lite rosa och sen blir de väldigt röda. Och detta röda är då att de har börjat producera väldigt mycket av det här proteinet hemoglobin. Det visar att de här bokmärkena då, de har namn också. Det är de här 4, de heter gata 1, myck, LMO 2 och tal 1. Det säger inte er särskilt mycket, men när man då läser i litteraturen så visar det sig att om man saknar eller har något fel på de här, då producerar man inte blod längre. Så möss till exempel som inte har de här faktorerna, de dör för att de producerar inget blod. Så det var ganska logiskt egentligen att vi kanske borde fokusera på ett fåtal från början, som vi visste detta från djurstudier. Men det bekräftade våra fynd faktiskt. Men vad är då nästa steg? Så vi har ju då lyckats ta hudceller. Vi stoppar in de här transkriptionsfaktorerna i hudcellerna. Vi får ett förstadiecell eller progenitorcell då, som kan sen producera stort antal röda blodkroppar. Som ni ser, när vi gör detta då, så får vi ett provrör, och detta är ju ganska lite celler. Om ni tänker att vi består till 84% av röda blodkroppar, så detta är ju inte så mycket att ha egentligen. Kanske inte spelar någon roll. Så en stor utmaning är hur kan vi få en massiv produktion av de här cellerna. Så att för att det ska bli en klinisk nytta av detta, så är nästa steg är ju ganska mycket tekniskt. Hur kan vi få detta på något sätt att bli en kliniskt användbar upptäckt. Och det andra är egentligen, hur kan vi använda den här omprogrammeringsprocessen för att lära oss mer av blodbildningen? Och kanske ska vi inte bara titta på de röda blodkropparna, kanske kan vi använda detta för att lära oss mer av andra typer av blodkroppar. Och när det gäller just det här personliga blodet så har vi nu, drömmen är väl egentligen att man har en sån här bioreaktor eller en fabrik som producerar massvis av de här personliga röda blodkropparna som kanske är matchade till olika individer med stort behov. Och då tänker vi oss någon sorts kedja då, att man har en patient som ger cell, en hudcell kan det vara, och sen måste vi ha en mellansteg här där det kan skalas upp, så det kan finnas stora reaktorer med någon sorts cell som sen kan aktiveras på något sätt,
att omvandla sig till röda blodkroppar. För de röda blodkropparna saknar cellkärna och de delas aldrig mer när de har bildats. Så det blir väldigt viktigt att synkronisera den omvandlingen där. Och det är också någonting som vi tittar på nu. Hur kan vi effektivisera det här sista steget från att de delar sig väldigt mycket till att de slutar dela sig och sen spottar de ut sin cellkärna. Och sen är det ju en annan viktig del i detta är kostnaden. För att göra detta kommer att kosta otroligt mycket mer än att man går och donerar en påse blod. Så det är en väldigt svår nöt att knäcka för att skala upp detta i praktiken. Men vi jobbar på detta. Och sen en annan sak som vi kanske jobbar lite mer aktivt med, för eftersom det är lättare att få det finansierat kan man säga också. Och det är att använda den här metoden för att förstå blodbildningen ännu mer detaljerat. Så vi har ju tidigare då lyckats bland annat med att programmera om hudceller till en röd blodkropp och även till blodplättar. Men då tänker vi, ja men om vi lyckas med det, då borde vi egentligen kunna lyckas med att tillverka varenda cell som finns i hela blodet. Och det är, som jag sa innan, det största organet vi har och väldigt viktiga celler. Och de här cellerna är ganska lätta också att studera funktionellt eftersom de flyter runt och i djurmodeller och sånt kan man ganska enkelt validera funktioner av olika typer av blodceller. Så vi tänker att vi ska göra om detta i en ännu mer ambitiös studie där vi har hundratals sådana här transkriptionsfaktorer, kandidater, och där varje sån här faktor har en sorts streckkod. En streckkod som består av en DNA-sekvens. Och då kan vi, om vi lyckas då, så skulle vi kunna få en hudcell och en massa typer av blodceller. Där varje blodcell har en sån här kombination av faktorer som behövdes för att omvandla den. Men att man kan avläsa i efterhand vilka faktorer det var med hjälp av de här streckkoderna från DNA. Så det är något vi jobbar med, och målet med detta är på något sätt att skapa en karta. Säg att vi vill lära oss hur man bildar cell X. Ja, då ska det finnas någon sorts vägbeskrivning, det här är ju väldigt förenklat, men att vi vill göra till exempel en T-cell som behövs för att försvara oss mot vissa infektioner. Ja, då kanske det var rätt. Kan vi då omvandla en hudcell till T-cell med en viss faktorkombination? Det betyder att då skulle vi kunna använda den koden kanske terapeutiskt för att göra T-celler för vissa typer av terapier till exempel. Så om man går tillbaka till den första frågan där, går det att förvandla hud till blod? Ja, jag kan säga delvis kan vi säga att vi lyckas med det. Men det är något som vi fortfarande jobbar på. Vi lyckas inte göra det i stor skala. Vi lyckas göra det för forskningssyften och förstå mekanismer. Så att den här metoden än så länge är den mer en viktig upptäckt för att kunna förbättra förståelsen eller öka förståelsen för hur olika blodceller bildas. Men det är en rätt så lång väg kvar innan det kan användas i kliniken för patienter. Och sen vill jag bara avsluta här med att en bild på dem i min grupp som hjälpt till, för att man måste vara ihärdig och våga chansa på de här lite riskabla projekten. Och hon som lyckades först här, Sandra här, det var hon som först lyckades få några röda celler i cellodlingarna. Hon är nu i Los Angeles, fick ett väldigt bra jobb där på UCLA. Så att arbetet ledde till hennes vidare karriär också. Och så vill jag tacka då Crawfordstiftelsen för att de har stött det här forskningen. Och sen vill jag gärna att ni ställer lite frågor, och det finns också ett program i vår podd som egentligen tar upp lite det jag pratade om idag, om ni är mer intresserade. Men jag har gärna lite frågor. Det skulle finnas en mikrofon, eller du har en mikrofon där. Då har jag en fråga. Ja. Jag undrar, är det liksom cell för cell? Blir en hudcell en blodcell? Ja, det blir det inte, för då hade det varit väldigt svårt att se någonting överhuvudtaget. Men om vi går tillbaka till den här bilden där man ser en stamcell har
Vi har massa stamceller i vår benmärg, några tusen, och de förser oss med alla blodceller, alla typer av blodceller. Och sen mellan stamcellen och till exempel röd blodkropp finns det flera mellansteg. Och de här mellanstegen, de kan dela sig och föröka sig miljonfalt, annars hade det inte gått att producera så mycket celler. Så de cellerna vi lyckas programmera om till, det är de här mellancellerna kan man säga. Så att de cellerna som är de första cellerna från en stamcell som inte kan gå baklänges men bara kan göra röda blodkroppar. Och det som vi vill lyckas med nu också är att kunna få dem att, efter att de har omprogrammerats, att de kan föröka sig eller hållas kvar i det stadiet och växa egentligen som odödliga celler ända tills vi vill switcha dem till den sista utmognaden. Men sen i det andra projektet där vi vill programmera om hudceller till lite alla möjliga olika celler, då hoppas vi att ibland ska vi få en väldigt mogen cell direkt, och ibland ska vi få en stamcell, och ibland ska vi få en lite mittemellancell. För då kan vi, den här kartan blir ganska detaljerad. Så det är förhoppningen där. Ja, jag undrar om din forskning ger någon draghjälp till annan forskning, till exempel runt cancer eller GMO eller framtagandet av vaccin som är kanske aktuellt nu i dagarna. Ja. Det är en jättebra fråga. När det gäller, man kan säga så här, jag är en forskare i en stor miljö där vi är, vad ska vi säga, nästan 300 stamcellsforskare. Och på något sätt ger vi alla draghjälp åt varandra, så att jag har flera kollegor som jobbar med liknande projekt. Jag har en kollega, han har lyckats omvandla från början hudceller till en cell som är duktig på att presentera främmande proteiner för kroppens immunceller. Och det är väldigt viktigt, för att nu håller han på att försöka lösa hur man kan programmera om en cancercell till en cell som presenterar de här främmande proteinerna för immunsystemet. Och då kan man ju tänka sig att kan man göra det, så kan man skapa en sorts immunsvar mot just en cancercell, så man kan bota cancern på det sättet. Att kroppen lär sig att attackera just cancercellen. Så de här metoderna, och sen finns det andra forskare som jag jobbar på de lite andra typer av blodceller och såklart även på stamcellerna. För kan vi massproducera stamceller, då öppnar det upp för en väldigt mycket möjligheter i kliniken. Stamcellstransplantationer idag som man får från en donator, till exempel i Tobias-registret. Då skulle man kanske kunna producera sådana stamceller till de som saknar en givare eller donator. Så det är liksom angränsande fält. Så man har ju väldigt stor nytta av att varandras framgång. Och det är ju här i Lund, men sen så är ju forskarfältet, det är ju hela världen, så att det finns ju många samarbetspartners i hela världen som man samarbetar med också. Ja, jag undrar, varför är det just hudceller? Man använder inte bindvävceller. Ja, förlåt. Det är faktiskt bindvävceller. Jag sa hudceller för att vi tar dem. Det är just vad det är. Det är bindvävceller från huden. Så det var väldigt bra poäng. Ja. Det var en dålig förenkling kanske att säga. Att det var. Ja. Nej, så i huden så finns det olika typer av celler. Men den cellen som lättast växer från, om man tar en hudbiopsi, det är just bindvävcellerna i huden. Men vi jobbar också med, som då min kollega som jobbar med att försöka programmera om cancerceller, det är ett fält. Ett annat fält är att man tar de här cellerna som man har, jag nämnde att man kunde göra stamceller från en individs bindvävceller till exempel. Och då tänker vi att om man kan ta en cell till exempel från en hudbiopsi hela vägen tillbaka till stamcell, då är det ganska bra, för att den cellen kan man vad heter det, multiplicera. Man kan få miljarder av den cellen på ett ganska enkelt sätt. Och sen kanske man kan programmera om den cellen till den cellen man vill ha. För att
ja, det är en liten omväg kan tyckas, men samtidigt så är det mer naturligt sätt att göra det än att ta en hudcell till så här lite på tvärs, programmera om den, för att det finns någon form av minne i en cell också, så att har en röd blodkropp lite något sorts minne från att ha varit en bindvävs- eller hudcell, då kan det teoretiskt vara ett problem för kliniska applikationer. Så. Tack för att ni kom, och tack Johan, och tack Lunds universitet och Kraftforska stiftelsen.